Så, där slog klockan halv. Nu är klockan halv. Ja. Och då får jag önska varmt välkomna till 2022 års första rättsfallswebinarium. Tjoho! Nummer ett. Yes! Ja, jättekul är det att vara igång. Vi har ju haft ett ganska långt uppehåll över julen. Och det gör att vi har massa göttigt att prata om. Mm-hmm. Som vi sa här innan vi startade igång så har vi tänkt att vi sätter igång den här säsongen prick halv, så vi kommer börja släppa in lite tidigare. Startar vi fem i halv ungefär, så kan man komma in och ha lite kanske försnack eller bara att vi står tyst och tittar på dem. Exakt, ta en liten kaffe eller så. Som jag nämnde här precis innan halv så är det jätteroligt att se att det är så många nya anmälda. Ungefär 250 stycken nya har anmält sig över julledigheterna, så att vi är strax under 1000 anmälda nu till de här rättsfallswebinarierna, och ett extra varmt välkommen till er som är nya. Jag tänker att vi börjar med att presentera oss. Det gör vi. Några känner vi säkert väl igen, men för er som är nya så heter jag Helena Ottosson Kraus och jag är verksamhetsområdeschef för upphandlings- och affärsjuridik på Addo Affärskoncept. Så jag jobbar ungefär halvtid med att hjälpa upphandlande myndigheter och enheter med allt som rör offentlig upphandling och upphandlingsjuridik och civilrätt och allt möjligt däromkring som man kan stöta på när man håller på med offentlig upphandling. Och halvtid ungefär så är jag chef för det här området då, upphandlings- och affärsjuridik, inom vilket det här rättsfallswebinariet ligger. Mm. Och med mig har jag Hannes Härfast. Jajamän, jag gör egentligen allt som Helena gör förutom att chefa, det är jag inte betrodd med än. Men jag jobbar i vårt verksamhetsområde IT och digitalisering, så upphandlingar etc. inom det området, mycket förstudier och sånt också. Och sen så har jag tvingat Helena att låta mig vara med på de här, för jag tycker den renodlade juridiken är så rolig att jag måste få vara med. Och vi har lite rättsfall att prata om idag. Ja, det har vi. Och som jag nämnde så har det hänt mycket under ledigheterna, och vi har behövt sålla ut det som vi tyckte var allra mest spännande. Och det har kommit två stycken mål från Högsta förvaltningsdomstolen som hänger ihop, så de kommer vi gå igenom tillsammans. Och det kallar vi för, har leverantörer en omsorgsplikt under pågående upphandling? Och sen så har vi alldeles nyligen fått ett förhandsbesked från EU-domstolen i domstolens dom den 3 februari i mål C461-20. Och det handlar om leverantörsbyte under ett pågående ramavtal. Mm. Och där ska vi se att det finns lite kopplingar till oss i Sverige, för ni som har hängt med kanske har koll på det. Men innan vi går rakt in på de här första målen från Högsta förvaltningsdomstolen så tänkte jag nämna någonting kort om webbinarierna för er som är nya. Vi startade det här för snart 2 år sedan när pandemin började. Och sen har det stadigt hållit på varannan tisdag 9.30. Ibland med en vikarie, men allra oftast är det jag och Hannes står här. Och tanken är att vi lotsar er igenom ett eller flera rättsfall som främst har praktisk betydelse när man jobbar med offentlig upphandling. Mm. Det kan vara mycket juridik också, men vi försöker hitta praktiska tillämpningar. Och så analyserar vi, kommer med lite praktiska tips, har lite omvärldsbevakning på slutet, och det är gratis. Så se till era kollegor också att anmäla er om ni tycker att det verkar intressant. Och ni kan haka på ibland. Och ibland så kanske man har ett möte eller vad man nu måste göra för någonting. Och då är det helt okej att inte vara med. Man behöver inte avanmäla sig eller så. Utan det är bara att logga in när ni kan. Och missar man någonting så kan man se alla webbinarier i efterhand på vår webb. Så jag kommer skicka ut information om det. Om ni till exempel knyter kontakt med mig på LinkedIn så kommer ni se all information där. Mm. Man får lägga till oss båda på LinkedIn. Det får man absolut göra. Och även Adda Affärskoncept får man lägga till. Det får man verkligen göra. En annan ny sak för den här terminen det är att vi har ju en ny cool licens som jag sa i början här. Och då kommer vi försöka att lägga det här som kalenderbokningar för alla som anmäler sig. Det är inte helt säkert att jag kommer lyckas med det. Jag jobbar mycket med IT och digitalisering i teorin. Får vi se hur det blir i praktiken, men det är tanken. Och då, för att hålla ner antalet mejl som du behöver skicka och som ni behöver ta emot. Mm. Så vi ska se, det kommer hända lite grejer. Exakt. Förbättringar. Förhoppningsvis. Då kör vi. Ja, då har vi Högsta förvaltningsdomstolens domar. Det är
det är två olika mål och de som heter 6151 till 6159 för 20, det är flera mål som är sammanslaget på samma. Sen har vi mål 196 för 21 och de här är väldigt lika, så vi kommer gå igenom dem gemensamt och vi kommer gå igenom det ena målet lite mer noggrant och sen så kommer vi säga om det är något annorlunda i det andra målet. Så hoppas det blir pedagogiskt och tydligt. Men vi kör lite bakgrund först. När mål 196 för 21, då var det så att byggnadsaktiebolaget Mimer, som vi kallar UM, upphandlade ramavtal för golvarbeten enligt LOU. Och vi ska också säga det, för vi har många nya tittare. Vi nämner parterna, men det gör vi inte för att hänga ut någon. För ibland så är det så att det har betydelse för hur det går i målet och argumentationen inte minst. Och alla gånger så blir det en bättre berättelse. Så om man känner sig träffad av någonting vi säger så är det inte meningen att vi ska hänga ut det på något sätt. Så, UM upphandlade ramavtal för golvarbeten enligt LOU. Det här ramavtalet avsåg två geografiska områden. Tre anbudsgivare tilldelades. UM hade angett uppskattad volym för ramavtalet. Då var det så att AB Golv och Tak, som vi kallar för bolaget här, de rangordnades på andra plats i båda de här geografiska områdena. Det här bolaget ansökte om överprövning och yrkade att upphandlingen skulle göras om. Grunderna var flera, bland annat att det då saknades takvolym angivet i upphandlingen. Ursäkta. Så det var det målet. Sen har vi ett annat mål. Ja. Och i det här fallet så var det Örnsköldsvik kommun med flera, som vi kallar för UM här också, som upphandlade ramavtal för utskriftstjänster enligt LOU. Och då var det ett annat bolag som heter Dokumentismen i Umeå AB som lämnade anbud, men det var en annan leverantör som vann. I upphandlingsdokumenten hade man i det här fallet då angett historiska och uppskattade volymer, men inte heller här angett någon takvolym. Och bolaget ansökte om överprövning. Och i det här fallet så menade man då att bolaget hade lidit skada på grund av att ingen takvolym hade angetts. Och att avsaknaden av en takvolym i upphandlingsdokumenten utestänger bolaget från andra eventuellt kommande upphandlingar, alltså till exempel för den konkurrenssättningar och liknande. Mm. Det där menar man ju då att om det hade angetts en takvolym så hade bolaget fått en ny chans snabbare. Exakt. Än nu när det saknades takvolym. Precis, så att ramavtalet liksom stänger ute konkurrensen för en tid framöver som skulle kunna vara längre om man inte angett någon takvolym. Exakt. Så det är lite grann kring argumentationen och förstås så fanns det ju lite mer argument, men det här är det som får mest betydelse i det här fallet. Ja, precis. Och vi ska ju också säga här i bakgrunden att upphandlande myndighet i båda de här målen hade möjliggjort för att ställa frågor under upphandlingen. Ja. Så, vad händer då i mål 196 för 21? Jo, HFD säger att det framgår av EU-domstolens praxis att öppenhetsprincipen och likabehandlingsprincipen, att då takvolym ska anges. Och det är av stor betydelse för leverantörer att takvolymen anges för att leverantörer ska kunna lämna sina bästa anbud och veta spelreglerna för prissättningen. Takvolym kan anges antingen i annonsen eller andra upphandlingsdokument. Där känner vi igen sen tidigare. Och när takvolymen har uppnåtts, ja, då tappar ett ramavtal sin upphandlingsrättsliga verkan. Och tillbaka till det vi egentligen redan vet, det är att takvolym det ska anges i ramavtalsupphandlingar även om det är en upphandling av ett ramavtal med flera leverantörer. Ja, och skälet till att man argumenterade, eller att man nämnde någonting om det här var för att den upphandlande myndigheten argumenterade för att i det här målet som kommer från EU-domstolen om takvolymer så gällde det ett ramavtal med en leverantör. Och då menade man att det här är ju inte tillämpligt på ramavtal med flera leverantörer. Men det säger Högsta förvaltningsdomstolen att det är det visst det. Ja, det var lite skön ledning där från HFD i den delen. Och HFD ansåg här att den upphandlande myndigheten hade brutit mot öppenhetsprincipen och likabehandlingsprincipen eftersom man inte hade angett någon takvolym. Yes. Men Helena, det var inte klart där. Nej. Så man säger också att leverantören har bevisbördan för att den upphandlande myndigheten har gjort ett upphandlingsfel. Och att man gör en skadeprövning enligt 20 kap. 6 LOU.
Och leverantören ska då konkretisera och precisera skadan. Och det räcker inte med att man liksom argumenterar kring skadan i några allmänna ordelag, utan man måste liksom vara ganska så precis. Och dessutom så säger HFD att det ska beaktas om leverantören har skademinimerat. Och att en leverantör bör ställa frågor och begära kompletteringar eller förtydliganden om leverantören anser att upphandlingsdokumenten är ofullständiga eller otydliga. Här är den springande punkten i det här målet, så kom ihåg det. Om man går vidare då. Ja, den upphandlande myndigheten har anfört här att bolaget har antagits som leverantör och att avrop delvis kommer att genomföras som förnyad konkurrensutsättning. Så det fanns då både rangordning och förnyad konkurrensutsättning. Mm. Den upphandlande myndigheten sa då att ja, men bolaget kan inte lida skada av den anledningen. Mm. För att det kommer ju upphandlingen inom ramen för ramavtalet genom förnyade konkurrensutsättningen. Mm. Så de hade kunnat vinna då, tycker man. Exakt. Domstolen menar att den här rangordningen, den kommer ju delvis att användas och skada skulle kunna uppstå av den anledningen. För bolaget var på andra plats i rangordningen och det saknades takvolym. Yes. Bolaget menar här att man hade kunnat lämna lägre anbudspris om takvolym hade angetts. För att man hade kunnat liksom planera bättre, använda sina resurser på ett bättre sätt. Precis, så de argumenterar väl lite som att man hade behövt beräkna, alltså ta ifrån tårna när man tänkte vilken volym som kommer vara de facto. Exakt. Så domstolen konstaterar då i det här fallet att bolaget hade kunnat ställa frågor under anbudstiden och att man därför inte har gjort vad som krävs. Och dessutom så menar man att bolagets beskrivning av hur man lider skada är allmänt hållen. Som sagt så hade bolaget angett att man hade liksom fråntagits möjligheten att konkurrera i kommande upphandlingar. Och domstolen menar då i det här fallet att frågor om upphandlingar som kommer att komma och där man hade kunnat lida skada, det kan inte prövas inom ramen för den här överprövningen. Och det är ju en skrivning från domstolen som vi känner igen från tidigare mål. Ja. Att vi säger att nu är nu och sen är sen. Så man konstaterar att den upphandlande myndigheten har brutit mot upphandlingslagstiftningen, men bolaget har inte visat att det har lidit eller kan komma att lida skada. Och därför så återvisar man målet till förvaltningsrätten för vidare prövning. Det fanns nämligen andra grunder som domstolen inte hade prövat. Så på grund av instansordningsprincipen så måste man skicka tillbaka det till förvaltningsrätten. Men i det här fallet så är det alltså så att bolaget inte vann någon framgång med sin talan i den här delen. Precis. Mm. Så... Det var den första delen av de här två målen. Ja. Och hur ser det då ut i de andra målen? Jo, men ni kommer känna igen er väldigt mycket, så vi kommer köra det här lite snabbare. Det framgår av öppenhetsprincipen och likabehandlingsprincipen att takvolym ska anges. Mm. Det här är alltså domskälen igen då, från det andra målet. De är väldigt lika i båda målen. Det är lite copy and paste, kan man säga där. Och det är av stor betydelse även här för leverantörerna att takvolym ska anges. Takvolym kan antingen anges i annonsen eller övriga upphandlingsdokument. När takvolymen har uppnåtts, då tappar ramavtalet sin upphandlingsrättsliga verkan. Takvolym ska anges i ramavtalsupphandlingar, även om det är en upphandling av ett ramavtal med flera leverantörer. Här återkom samma argumentationslinje från den upphandlande myndigheten. HFD ansåg här att den upphandlande myndigheten hade brutit mot de här principerna. Yes. Och vad sa de sen? Jo, igen då, att leverantören har bevisbördan. Vi gör skadeprövningen på samma sätt som i det första målet. Man ska konkretisera och precisera och det får inte vara för allmänt hållet. Och dessutom så ska man beakta då om leverantören har skademinimerat. Och där ska vi bara säga att det är vi som använder det här begreppet skademinimerat. Det står ju inte i Högsta förvaltningsdomstolens domskäl. Inte exakt i begreppet, men det är det de säger. Mm. Och det är att man ska vidta åtgärder för att inte lida skadan. Exakt. Och i det här fallet då att man hade kunnat ställa frågor som sagt under annonseringstiden. Så bolaget har i det här fallet angett att man inte har kunnat lämna sitt bästa anbud. Även här är argumentationen väldigt lik. Man säger att man har varit villig att lämna negativa anbudspriser till och med. Men inte kunnat beräkna hur man skulle kunna göra det eftersom det inte fanns någon takvolym. Och dessutom så har man då varit tvungen att räkna på högre volymer. Alltså den har tagit ifrån tårna som sagt. Och behövt ta in fördyrande underleverantörer.
Men domstolen konstaterar att bolaget hade kunnat begära ett förtydligande gällande för, takvolymer under anbudstiden istället för att ta ifrån tårna i sina beräkningar. Så istället så hade ju bolaget tagit höjd mycket mer än vad man hade behövt gjort än de angivna uppskattade volymerna i upphandlingsdokumenten. Och så säger man också att skadebeskrivningen är ganska allmänt hållen. Så. Domstolen säger att bolaget inte visat att det lidit eller kan komma att lida skada i den delen. Sen har bolaget också angett att bolaget har gått miste om att konkurrera i kommande upphandlingar. För om det har funnits en takvolym och den uppnåddes under ramavtalstiden, ja, då skulle den upphandlande myndigheten behöva göra en ny upphandling. Domstolen menar här då att frågor om kommande upphandlingar inte kan prövas inom ramen för den här upphandlingen, som Helena sa. Nu är nu och sen är sen. HFD konstaterar att den upphandlande myndigheten har brutit mot upphandlingslagstiftningen. Men att bolaget inte visat att det lidit eller kunnat komma att lida skada. Så därför avslås bolagets talan. Mm. Så likadant resultat kan man säga med lite olika följder i de här två målen. Exakt. En liten analys då och praktiska tips ska vi också ge er. Frågan är vad som hade hänt i det här första målet om det enbart var förnyad konkurrensutsättning. Om ni minns så var det uppdelat i både rangordning och förnyad konkurrensutsättning. Det är ganska vanligt sätt att man har liksom rangordning upp till en viss volym och därefter förnyad konkurrensutsättning. Och domstolen säger ju att på grund av det så gör ju det att det får en effekt på hur konkurrensen ser ut. Så det hade ju kunnat vara så att om det endast var förnyad konkurrensutsättning att man hade kunnat komma fram till någonting annorlunda. Det vet vi inte riktigt helt säkert. Nej. Eftersom då hade leverantören fått möjlighet att liksom få ett nytt försök i varje förnyad konkurrensutsättning. Precis, så det går att resonera så att det hade varit mycket svårare för bolaget att visa på skada om det bara var förnyad konkurrensutsättning. Exakt. Men det vet vi inte, men det är resonemang från oss. Och sen likaså vad gäller det här med att domstolen framhåller ju också att bolaget måste konkretisera och precisera sin skada, och om man hade gjort det på ett mer effektivt sätt än i de här fallen så kan det också hända att man hade tyckt att det var tillräckligt. Vi vet ju inte exakt hur långt den här skyldigheten för leverantörerna att ställa frågor sträcker sig, utan bara att det inte var tillräckligt i de här fallen. Sen lite grann om det här med, vi har ju hört en massa olika begrepp efter att de här målen har kommit. En påtalande skyldighet, en omsorgsplikt, aktivitetsplikt, ja. Även preklusion kan man tala om. Så att det som har hänt i de här målen är ju helt enkelt att domstolen säger att om leverantören hade kunnat göra någonting för att förhindra att den här skadan har uppkommit under anbudsprocessen, då ska de göra det. Mm. Vilket är en stor nyhet och för affären och för liksom, upphandlande myndigheter och upphandlingar i stort, enligt mig, en väldigt bra grej som kommer här från domstolarna. Mm. Det betyder ju förstås inte, vi kommer till den punkten också, att man som upphandlande myndighet ska liksom sitta på den här informationen och dra ut den som ett S i rockar, men sen när leverantören lite sent i överprövningen ställer en fråga eller klagar på någonting i upphandlingen, utan vara så öppna som möjligt med den här informationen så att det blir så bra upphandlingar som möjligt. Men alltså att leverantörer ska i princip ställa frågor eller påpeka sånt som de tycker är fel under annonseringstiden som de har upptäckt. Ja, jag har ett praktiskt tips som jag kom på nu, men vi tar det under praktiska tips. Ja, och här vi har ställt oss frågan, och det var framförallt jag som började resonera kring om HFD tyckte att de behövde sätta ner foten gällande EU-rätten, för att Helena och jag brukar argumentera utifrån när vi är ombud i överprövningar utifrån några EU-mål som då refereras till i de här målen från HFD. Som just gäller vad leverantören måste göra, vad som är en normalt omsorgsfull och rimligt informerad anbudsgivare och så. Så det, man kan resonera om HFD kände att vi behöver få in dem i den svenska rätten även om de ändå gäller. För att göra den svenska rätten mer homogen i förhållande till EU-rätten. Men det finns resonemang kopplat till det här målet som andra har skrivit om just gällande EU-rätten och hur HFD har tolkat den. Men det kommer vi inte gå in på här. Nej. Men det är ändå en fråga vi har ställt oss när vi har läst detta, eller dessa mål. Mm. Så hur långt sträcker sig målen? Ja, det kan man ju inte säga än så länge. Vi vet ju inte exakt utan man kan resonera kring det och det kan vi prata om på hur länge som helst vid ett annat webbinarium. Det hinner vi inte idag. Men det vi vet är ju att
i de här fallen, eftersom båda gällde takvolym, vet vi inte exakt hur stor bäring det får på liksom tolkningsmöjligheterna, men det kommer ju från vår högsta instans, så man kan ändå argumentera så här, tycker jag, i, om man hamnar i en överprövning, att leverantören borde ha liksom påtalat att de tyckte att det var fel att vi inte hade angett X, Y, Z, vad det nu kan vara för någonting, även om det inte rör takvolymer. Mm. För det ska ni ju ange ändå. Men vi vet inte exakt. Det kommer ju få utvisa sig nu i underrätterna lite grann, där de kommer lägga ner kartan lite grann för hur långt den här skyldigheten sträcker sig. Det är ju alldeles nytt. Men det blir spännande att följa. Sannoliken. Mm. Vi har fått en fråga, men vi tar de praktiska tipsen först. Ja, och vi kanske också får ta den på slutet, ja, beroende på tidsåtgången här. Precis, och det, du var inne på det här med att vi använd de här avgörandena konstruktivt. Sitt inte och håll på information, utan tänk till innan och ge leverantörerna den information de behöver. Kanske inte hänvisa direkt till målet i era upphandlingsdokument, men skriv att om ni ser brister i våra dokument, eller som ni tycker är brister, ta kontakt med oss och visa en öppenhet för det. Exakt. Och sen har vi pratat om att föra dialog innan med leverantörer om vilka delar i upphandlingsdokumenten som är viktiga för att de ska kunna lämna sina bästa anbud. Det vet jag att många av er redan gör, men vi tror att man kan undvika överprövningar helt och hållet. Och jobba situationer under frågor och svar om man för dialogen innan. Ja. Och det gäller ju även, vi kommer till nästa punkt här, även liksom villkor som är kostnadsdrivande och så vidare. Precis, precis. Både under och, men framförallt innan är ju en bra grej. Jag tror att vi avvaktar lite med frågan. Yes. Det är superbra att ni ställer, det blir vi jätteglada för. Vi ska gå igenom även nästa mål så att vi hinner igenom allting. Det låter jättebra. EU-domstolen brukar ju nämligen inte ha för vana att vara så kortfattade. Även om de har korta domskäl i det här fallet, så är det många ord. Ja, många långa meningar, bisatser, inskjutna satser etc. Ja. Men nu pratar vi om leverantörsbyte under pågående ramavtal. Ja. Men lite bakgrund först. Statens inköpscentral vid Kammarkollegiet hade upphandlat 4 stycken ramavtal, och det var förnyad konkurrensutsättning i dem, och det gällde då inköp av diverse IT-utrustning. Hade gjorts genom ett selektivt förfarande enligt den gamla LOU, som vi kallar LOU här. Ramavtal tecknades inom samtliga 4 områden. Misko AB, som vi kallar Misko här, fick ramavtal på samtliga områden. Dustin Sverige AB, som vi kommer att kalla Dustin, fick ramavtal på 2 områden. Advania Sverige AB, som vi kommer att kalla för Advania, de ansökte att delta. Det är selektivt förfarande, är ett 2-stegsförfarande, men de gick inte vidare till steg 2. Yes. Och den 4 december 2017, så det är ju ett gäng år tillbaka här, så ansökte Misko hos Kammarkollegiet om att överlåta sina ramavtal till Advania. Därför att man gick nämligen senare, bara någon vecka efter, i konkurs. Och konkursförvaltaren för Misko tecknade den 18 januari 2018 avtal med Advania om överlåtelsen. Yes. De som alltså inte fick ramavtal. Och överlåtelsen godkändes av Kammarkollegiet i februari 2018. Och Dustin ansökte då hos förvaltningsrätten att de överlåtna ramavtalen skulle ogiltigförklaras. Och det finns ju en hel massa bakgrund till det här. Som ni ser så är det svensk rätt, och den har ju gått hela vägen från förvaltningsrätten, kammarrätten och ligger nu i högsta förvaltningsdomstolen, där det har blivit vilande förklarat eftersom domstolen har ställt en fråga till EU-domstolen. Och det här är ju ganska ovanligt för en svensk domstol, så det är ju extra spännande för oss. Verkligen. Lite mer bakgrund då. Det svenska målet, det ligger hos HFD. Det är där vilande förklarat eftersom HFD behövde ställa en fråga till EU-domstolen. Och den fråga som EU-domstolen ställde, eller som HFD ställde till EU-domstolen, den har vi formulerat om här för att göra den lite enklare. Och den lyder: krävs verksamhetsöverlåtelse vid ett leverantörsbyte enligt 17 kapitlet 13 paragrafen LOU, eller då artikel 71d i LOU-direktivet, för att den nya leverantören då, citat, helt eller delvis, slutcitat, ska inträda i den ursprungliga leverantörens ställe? Vi kommer bryta ner den frågan vad det lider. Det här var det enklare sättet att säga det var. Precis, men vi ska bryta ner ännu mer. Ja, det gör vi. Vad händer i EU-domstolen? Jo, då händer det som följer. Att EU-domstolen påpekar inledningsvis att ett leverantörsbyte som huvudregel
är en väsentlig förändring som kräver en ny upphandling. Och det framgår både av lagtext och likabehandlingsprincipen att väsentliga förändringar som huvudregel kan man inte göra utan att det sker en ny upphandling. Artikel 72 DII, alltså 1713 LOU, artikeln kanske vi kan säga, är ett undantag till den här huvudregeln. Och det framgår då av den ordalydelsen att leverantörsbytet ska vara till följd av företagsomstruktureringar, inbegripet insolvens, så det kommer vi återkomma till. Exakt. Och då säger EU-domstolen att det är tillåtet att byta ut en insolvent leverantör om en annan leverantör övertar samtliga eller delar av den insolventa leverantörens tillgångar. Ett övertagande kan då innebära att en annan leverantör övertar samtliga tillgångar. Eller det kan också innebära att en annan leverantör övertar delar av den insolventa leverantörens tillgångar. Ja. Helt eller delvis, står det i den svenska bestämmelsen. Och en sådan del kan vara ett kontrakt eller ett ramavtal. Den också gäller då att den nya leverantören, den ska inte vara föremål för uteslutning enligt uteslutningsgrunderna och uppfylla kvalificeringskraven i den ursprungliga upphandlingen. Och här står det andra stycket i 1713. Ja. Och egentligen så har man ju liksom här kommit fram till att ja, som sagt, ramavtal eller kontrakt kan vara en sån här del, vilket det borde vara okej då. Men sen går man in på det här begreppet insolvens och ser om det skulle kunna innebära på något sätt att man måste också överta verksamheten från den insolventa leverantören. Och då säger man att uppräkningen i den här bestämmelsen 1713 är exempel på olika typer av företagsomstruktureringar. Det var uppköp, sammanslagningar, förvärv, vilket oftast innebär att en verksamhet finns kvar. Insolvens däremot, som också är en företagsomstrukturering, kommer vi se, kan däremot innebära upplösning av den insolventa leverantören. Alltså att man inte finns mer helt enkelt. Ja, en konkurs. Ja. Och så säger man att den här artikeln ska tolkas restriktivt. Det vill säga begreppet insolvens skulle kunna tolkas restriktivt. Men det ska inte tolkas så restriktivt att det förlorar sin ändamålsenliga verkan. Alltså man ska kunna använda det här undantaget, för annars är det onödigt att ha det. Och därför så säger man att begreppet insolvens ska inte ges en liksom mer restriktiv tolkning än vad som följer av ordalydelsen för ordet insolvens helt enkelt. Så det framgår av ordalydelsen och en textuell tolkning att begreppet omstrukturering innefattar insolvens. Och insolvens kan innebära att en leverantör upplöses. Och syftet med LOU-direktivet i de här delarna då är att klargöra när det krävs en ny upphandling eller inte. Och i det här fallet så menar man att tolkningen är förenlig med tidigare praxis och så vidare också. Alltså den egna tolkningen, ja, som EU-domstolen. Exakt, vad gäller de här begreppen. Och att insolvens framhålls i skälen till direktivet som en situation utan förbehåll som en tillåten grund för att göra förändringar av avtal. Precis, och EU-lagstiftaren har ju med direktivet försökt att reglera några situationer som kan uppstå när en leverantör driver verksamhet. Och dessa situationer kallas då omstruktureringar. Man pratar alltså fortfarande om det här begreppet. Ja, man kommer lite tillbaka till det på ett sätt. Och säger då att insolvens, ja men det är en omstrukturering. Och det spelar ingen roll vad insolvensen leder till, utan det är insolvensen i sig som är det centrala. Mm, antingen om man upplöses eller inte. Precis. Rekvisitet delvis, du kan ta fram nästa också, kan alltså vara uppfyllt genom att överlåta ett ramavtal. Och här har jag tagit delar av 1713 och då markerat i punkten 1 där den nya leverantören helt eller delvis inträder i den ursprungliga leverantörens ställe. Och det är det EU-domstolen säger då. Och man konstaterar att det krävs inte verksamhetsövergång för att ett leverantörsbyte ska kunna genomföras med stöd av den här artikeln vid insolvens. Mm. Så alltså sammanfattningsvis, för det är ju rätt krångligt där. Det räckte med att det var bara ramavtalen som överläts till den nya leverantören för att de här rekvisiten skulle vara uppfyllda. Ja, precis. Så en kort analys då? Ja, men ordalydelsetolkning är central för tolkning av lagtext. Det är dit vi går i första hand och det är det domstolen tillämpar i det här fallet. Ja. Och ändring av avtal, ja men det är ett snårigt område, ja. tycker även du och jag. Ja men det är, och det finns ju massa praxis som, om man vill grotta ner sig i det här så kan man läsa alltså högsta förvaltnings- eller kammarrätten och även det här målet själv, för det finns mycket att grotta i. Vi har två kollegor som har haft frukostseminarium om ändring av avtal. Om man vill kika på det på vår hemsida så finns det att se efterhand gratis. Jajamän.
Och sen den här balansgången mellan offentlig rätt och civilrätt, ni som har kollat på oss tidigare vet att vi brukar prata om det här. Och här har vi resonerat om liksom, EU-domstolen håller de här fyra friheterna i bakhuvudet, de som är grunden för hela EU-samarbetet. Och personligen så tror jag här att EU-domstolen vill, genom att säga att den här restriktiva, men inte jätterestriktiva tolkningen ska göras, är att man vill hållas ifrån sig att begränsa näringslivet i allmänhet och konkursrätten i synnerhet. Man vill liksom inte skapa onödiga begränsningar. Nej, onödigt stök var jag på väg att säga. Exakt. Och sen lite praktiskt tips då. Det är ju vanligt att sådana här typer av saker händer. Så glöm inte att ha med sådana här godkännande klausuler som fanns i det här avtalet. Att man säger att om en leverantör vill liksom, överlåta ramavtalen eller kontrakt till någon annan, så ska den upphandlade myndigheten eller enheten godkänna det innan ett sådant byte sker. Så har man lite kontroll själv. Exakt. Det här kanske vi får anledning att återkomma till någon gång. Det är mycket spännande i det här målet. Vi vill säga några ord om omvärldsbevakning innan vi avslutar för idag. Som sagt, ni vet att det började gälla nya regler den 1 februari i år. Om ni vill ha en kurs där jag och eller Hannes ger er möjlighet att ställa frågor, ta lite praktiska exempel och så vidare, kontakta oss. Glöm inte att lägga till oss på LinkedIn. Och för er som hinner stanna kvar så ska jag svara på den här frågan som vi har fått i chatten. Och frågan var om begreppet takvolym bara avser liksom ett maxvärde som kommer att avropas, eller om det är en kvantitet, antal avrop som ska anges, eller om det kan vara antingen eller. Ja. Och man har ju sagt att det kan både vara volymer, alltså som i kronor, eller en kvantitet. Sen måste det ju vara så precis att leverantörerna kan räkna på det. Så att om avropen skiljer sig väldigt mycket i storlek, då skulle jag säga att man ändå ska vara lite försiktig. Alltså så att det inte blir så att man säger att vi kommer göra 17 avrop. Och så är ett avrop värt 1 miljon och ett annat avrop är värt 22 miljoner. För då tror jag ändå att man kan ligga lite på gränsen där. Så att försök ange så precisa värden som möjligt, oavsett om det är i kronor eller om det är i kvantiteten. Ja, precis. Och jag tänker ofta praktiskt kopplat till såna här grejer. Och det jag lite har saknat i hela takvolymsdiskussionen, det är, men hur löser vi i praktiken? Och där tror jag ett av svaren är inköpsdata. Att jobba med, men hur har vi avropat tidigare? Vilka volymer? Hur kommer vår verksamhet förändras under de här åren? Så man får ta fram spåkulan, men använda data för att spå på ett bra sätt och inte bara ägna sig åt magi. Så jag tror liksom det är vägen, men du gav ju de rättsliga förutsättningarna. Och det är jättekul att ni ställer frågor. Vi tar gärna emot det och även diskussioner på mejl och så vidare också. Gäller påtående skyldighet, omsorgsplikt även för upphandlingar som varit är pågående innan denna praxis står klar? Ja, det är ju jättesvårt att veta, för det är ju ingen sån genomförande bestämmelser eller övergångsbestämmelser som finns när en ny lag kommer till exempel. Men hur ska man svara på det? Det skulle ju kunna göra det. Däremot så, för jag tänker att det gällde ju i det här fallet trots att leverantören inte visste om det, om man säger så. Så jag skulle säga att jag skulle i alla fall som upphandlande myndighet använda det som argument. Och sen så vet jag inte om domstolen kommer att vara lite snällare till en början under en övergångsperiod, men jag tror att det skulle kunna gälla. Ja, men det ska jag också, det ska sägas i sammanhanget, det kanske är att krångla till det onödigt mycket, men jag gör det ändå. Att i Sverige så har vi ju inte prejudikatbundenhet. Alltså domstolarna följer praxis och vi andra också, men det finns ingen lag eller regel som säger man måste följa praxis. Så att ja, det är även om domstolarna ofta gör det, och det är ju ofta en bra argumentationslinje att följa den praxis som finns, men det är inte helt säkert. Nej, precis, och det kan finnas olika omständigheter som gör att det inte blir liksom tillämpligt i just det fallet, men jag skulle säga som upphandlande myndighet att man ändå ska använda det i sin argumentation om det passar in förstås. Exakt. Ja, vi har jobbat en del med ändringar av avtal, du och jag, båda skriva sådana klausuler och hjälpa när man hamnar i sådana här situationer. Så se till om ni vill ha rådgivning eller liknande. Kontakta oss. Och tack så hemskt mycket för idag. Det är superkul att vara igång och jättekul att ni ställer frågor och diskuterar med oss. Vi ses igen om 2 veckor. Det gör vi. Ta hand om er. Ha det bra. Hej då. Hej.